Välkomna tillbaka! Ja, och välkommen Louise. Tack. Du har kommit hit för att vi ska titta på lite videos från olika år av Närcon. Där du cosplayar. Ja. Vill du berätta lite om vad du gör? Ja, alltså jag har vloggat på Närcon sedan några år tillbaks och jag har filmat liksom cosplayare på Närcon och gjort mina egna typ aftermovies fast bara med cosplayare sedan ännu längre tillbaks. Och och sen nu är jag här. Du är väldigt välkommen. Tack. Så vi ska titta på de här. Ja. Ska kommentera lite. Så den första vi ska se är Närcon hade ju sin stream Närcon, Late Night Närcon hade en tävling där man skulle skicka in typ vad man ville. Och då vill jag ju visa allt. Så jag slängde ihop allting från alla år jag varit på 2,5 minut. Och det tog 2 kvällar, men det är den jag vann. Och nu, och sen ville Sam jag skulle komma hit, så nu är jag här. Snyggt. Men då börjar vi att kolla på den, All My Närcons, på 2,5 minut. Ja, härligt. Jag heter Lars-Gunnar. Hej, hej. Actually, we did a thing on the stage and we got second place. We told you to reload. Oh, what do you mean now? He's competed. I'm tired. And I'm gonna go and everyone not gonna look at me. Gladly I'll stare with a panic and fear in my eyes. Someone wanted me to sign a thing. Yes, you ready to battle? Oh, no. I mean, yes. Show a surprise. Look at the height difference. This. Och slut på Taiwan. And we're done. Härligt. Vill du berätta lite om, har du några favoriter i det här klippet? Alltså, när jag lyckas redigera det så det ser bra ut. Då, men alltså, jag vet inte. Alltså, hej. Distraherad. Alltså, jag vet inte. Alla Närcon är så himla bra. Jag vet inte, jag har inte tänkt på det. Att ha en favorit Närcon, det är som att ha favorithusdjur. Ja, men det är ju härligt ändå att alla har liksom nått upp till så höga, liksom, samma höga standard. Men detta var detta är från massa vloggar jag har gjort. Sen 2016 så har jag vloggat. Så ja. Men när du är på Närcon, har du någon särskild taktik när du vloggar? Typ, vad letar Så fort du? någonting händer. Alltså även nu här, för liksom, jag vill vlogga Närcon i år med. Så jag har vloggat hela tiden så här behind the scenes och Så alltså jag har kameran igång där för att alltså jag vloggar hela tiden. Så fort jag inte bara sitter och inte gör något, fast då vloggar jag
kanske då med för att ha någonting att göra liksom. För mina första närkonst när jag inte vloggar så alltså man gick runt och det hände saker, men närkon och konvent är ju så att om man inte ser till så något händer för sig själv så kanske inte händer någonting alls, och då kände jag men okej, för att döda tiden jag inte gör något så vloggar jag och så blir det en kul grej liksom. Ja, exakt. Men alltså jag har ju alltid liksom svårt att få ihop, alltså typ när man vloggar, hur gör du, alltså du måste ju få in super mycket material. Ja. Det blir, jag har typ 3 USB-minnen som alla blir fulla väldigt fort. Och ibland så var jag nära på att åka iväg för att köpa ett nytt minne liksom. Men alltså, jag minns ju vad jag gjort. Jag minns ju när jag filmade jättelänge och inget hände liksom. Och när jag filmar så bara okej, det här ska jag ta med. Och så bara är det lätt att bara ta bort resten, bara skumma igenom. Härligt. Men ska vi gå vidare till nästa video? Ja. Och det är din mest sedda video. Det är min mest sedda video. Jag ska berätta lite om varför det är min mest sedda video. Ja. Jag filmade Närkon 2016, vintern Närkon 2016. Och då var det ett spel Undertale. Det var väldigt nytt. Det kom ut typ i oktober innan. Och jag var jätteinsatt, eller jag är jätteinsatt, men särskilt när det var så nytt. Och jag hade så mycket liksom footage med alla de här Undertale-cosplayerna. Jag bara, nej, jag får göra en egen video. Alltså det här tar upp för mycket plats. Och sen så bara exploderar det. Jag fortsätter ju varje år för jag vill filma varenda Undertale-cosplayer. Så fort jag ser den, bara nej, avbryta vad jag gör. Jag måste filma dig till min YouTube-kanal. Och sen har alla amerikanska och ryska barn hittat dem som är fortfarande jätteinsatta som från dag 1. Och så det därför är det mest sedda video. Den har också väldigt många alternate universe-karaktärer. Och det tycker ju så här, fandomen om och sådär. Och då hittar många denna. Men gud vad kul. Men jag tänker att det är så när man hittar en liksom bra nisch, då kommer folk liksom nappa på det. Jag kommer aldrig kunna göra något annat liksom, på YouTube. Nej, jag måste göra Undertale-content för att... Nej, men det är kul. Alltså, jag är fortfarande så insatt för att ha folk som vill ha något från mig, det driver mig. Och det tycker jag är kul, att göra något som folk vill se. Ja, men jag förstår det. Men ska vi kolla lite på den Undertale-videon nu då? Ska vi se om vi får upp den här?
Så. Det var, nu höll jag på att säga, det var Undertale. Mm. Det var Undertale. Ja, och där Det glömde jag var- klippa bort slutet för att videos och subscribes och grejer där som syns på Youtube. Ja, Ja, Men det kan ju vara lite bra reklam ändå. ja jo. Ja. Subscribe. Ja. Swedish Candy. Jo. Ja. Men jag sa det under videon att det är ju väldigt mycket olika cosplays Ja. som liksom är Undertale. Ja, det är alltså varför just den här videon har mest views, det är för att jag räknade på hur många som var liksom alternativa universumkaraktärer och så räknade jag ut hur många procent på hela videon. Så jag skrev det så här många procent AUs liksom. Och det blev helt sålt. Prosit. Alltså då man är så insatt som jag är i Undertale så fort man ser typ ett skelett. Så fort man ser ett skelett liksom, bara är det sans? Och så antagligen ja. Och så jag måste liksom släppa vad jag gör. Bara, nej, jag ska filma dig till min Youtube. Jag vill få mina pengar till Närcon liksom. Men, och vi pratade om det här med alternate universe och casual cosplay. Ja. Jag har inte jättebra koll på vad det är, men då behöver man inte vara så strikt med Nej, vad det är. alltså man gör liksom sminket till karaktären och så har man peruken liksom. Och sen tar man karaktären. Okej, hur skulle den klä sig till vardags? Bästa exemplet är egentligen typ Hero Academia, alltså anime-karaktärer, för de har ju väldigt distinkta ansikten. I alla fall Hero Academia. Vissa animes var ganska samma, men på på liksom designen på håret brukar man se och så bara så här, hur skulle de klä sig i pyjamas liksom? Eller vanliga kläder. Och det är så kul att Varför är du så inne på det här? med casual cosplay. Ja, precis. Alltså för att, så jag har tävlat i cosplay och jag blir mycket mer så här förfylld av att bara vara karaktären. Det är därför man cosplayar, man vill vara karaktären. Och jag kanske inte alltid vill lägga 300 timmar på någonting som liksom jag har på scen och sen går av. Och that's it liksom. Jag känner inte att jag är karaktären. Jag lägger liksom så mycket tid och inte är den så länge liksom. Men om jag bara tar på mig en peruk och liksom den smink och så mina egna kläder, då liksom kan jag gå runt hela dagen och så kan jag cosplaya den även fast jag inte måste ha lagt pengar på rätt outfit liksom. För det kan också vara stressigt att liksom, eller kanske bara jag tycker det, men att hitta rätt liksom, typ skoluniform till en karaktär. Och så, men man måste se exakt så ut. Det här är lite fel nyans på slipsen. Och jag vill det ska vara så här, det ska vara perfekt. Om det inte är det så bara, nej men då kan man lika gärna ta när den inte har canon outfit. Ja, men alltså det stämmer ju verkligen, för att jag tänker också att när man tar de där coolaste outfitsen, då är ju det kanske alltså när den här hjälten eller när den figuren gör någonting väldigt speciellt. Och då kanske det är, men den scenen är skithäftig. Ja. Men när man går runt på Närcon, då vill man ju kanske få en känsla av att så här, det finns ju resten av livet för den här karaktären liksom. Tänker jag. Som lajvare så känner man vill kunna liksom låtsas vara karaktären lite grann i alla fall, ibland och sådär. Hur är det för dig när du går runt i din casual cosplay? Känner du att du är i karaktär då liksom, eller hur? Ja, alltså man ser mycket det med typ Hero Academia, eller det är typ ett skämt eller en grej om att liksom Hero Academia på TikTok, alla är casual cosplay och så länge de ser bra ut så kommer folk fatta och vilja följa dem, typ så. Men även inte bara så här mina vanliga kläder med den och den peruken, utan även alltså en karaktär som har väldigt simpla kläder. Det är nästan, då är det spot on att man bara köper kläder liksom och bara gör om dem. Det är nog det jag tycker är allra roligast, för då ser man ju både ut som den och man slipper lägga så mycket energi på att det ska se så här ut som typ. Men det är ju det, om det är liksom en helt annan grej, då kan det ju bli perfekt även om det inte är så likt. Och om det är den specifika grejen, då kommer man kommer ju se direkt det som inte stämmer. Liksom. Men alltså kudos till dem som ändå har sån här full-on Love Live hel grupp med LED-lights och allt sånt där. Alltså jag önskar jag var på den nivån. Men vi ska kolla lite på performance från 2017. Fast jag tror att först ska vi kolla på lite andra cosplayare. Som kanske har casual, kanske har det som vi just pratade om. Vi ska basically Undertale-videon fast med allt av allt, alla cosplayare. Ja, men då kollar vi på det istället. Ja, kollar på det istället. Ja, har vi det redo?
video om en stund. Nu så. Ja. Vill du berätta lite om vad vi fick se där? Nej, nu har... Det var en bonusgrej där. Nu så, nu är vi tillbaka. Och vad fick vi se där? Massa goa cosplayare från sommar 17. Och jag har filmat som sagt varje år. Jag har 10 av dem med vanliga cosplayers som cosplayar allting. Och sen har jag 10 stycken från Undertale också. Men just det här året, jag valde att visa denna för att jag vet inte, jag är typ nöjd med denna. Jag tycker denna hade bäst collection av cosplayare som jag lyckades få tag i. Jag hade också väldigt många från Adventure Zone som är en podcast jag just hade lyssnat klart. Och så det var nästan också samma sak. Jag ville hitta varenda cosplayare och filma dem. Men jag behöll alla i denna videon ändå. Istället för att göra sin egen som gjorde med Undertale. Men och nu ska vi titta på det som jag sa förut som en performance från 2017. Och vill du berätta lite om det konceptet? Jag tror det säger sig själv. Men vad jag har hittat, min styrka typ, det är att ta en låt som folk vet vilken det är. Och så liksom klistrar man in den i något spel eller serie liksom, och gör den till den grejen. Jag tror det kommer säga sig själv när vi kollar på det. Ja, men ska vi titta först då och så kan vi prata sen. Yes. Hi Asriel, what's your drawing? Oh, just you, me, mom and dad on the surface. I really look forward to... Oh Asriel, the surface isn't that great actually. You might think that on the surface is everything is okay. You dream about going up there, but that is a big mistake. Just look at the world around you, right here in the underground. Such wonderful friends around you. What more is there to be found? Under the ground, under the ground. Brother is better here without humans, well except me. Surface people just hurt and kill what they don't trust. While what happens in monsters are place here under the ground. We don't have to play with humans if they really are that bad. But grown-ups that we ain't happy, I've been told by mom and dad. You must understand that this place is just like a prison cell. One day we will get out of here. Somehow I will break the spell. Under the ground, under the ground. Life is not sweet here, monsters are trapped, so think about them. Look at the sky and breathe the air. Walk for a while, which we can't hear. Camera, please see, I'll do it all so we can be free. Under the ground, under the ground. Maybe I'm selfish, typical human, guess I won't change. If the surface means so much to you, guess more than I ever knew. I'll do it all so you can be free from the underground. Så, och det var då från spelet Undertale igen. Under the Sea från Little Mermaid. Och då, de här 2 karaktärerna är liksom fast under marken. Så tänkte jag att då slår vi ihop det. Och så gör vi att de sjunger om att de vill inte vara under marken mer på samma sätt som Lilla Tjejen. Eller nej, det är tvärtom. Att hon vill ju inte vara under vattnet. Nej, hon vill upp. Och det är samma med dem. Fast i Disney så sjunger Sebastian att det är så bra under ytan. Och det är det som Cara, den som jag cosplayar, att det är så bra under ytan. Och så kommer Asriel och säger, nej men ytan, vi vill upp på ytan. Och så inser Cara att okej, det var kanske bättre idé ändå. Men det är inte enda performancet som jag gjorde där jag tog en låt som alla vet vilken det är och slog upp det till ett spel. Utan i somras så gjorde jag den här också. You say the price of my love's not a price that you're willing to pay. You hide
hide behind computer screens because this is a game for you, right? Oh, why so scared? Remember that I'm also here and I'm craving for love. I'll take them out by force. You see that despite your preference, I'll be yours. You'll be mine. Soon you'll see. You will know how crazy they can be. You'll be mine. Time will tell. You will see that I can serve you well. I will rise. They will fall. I am tired to see them get it all. And when push comes to shove, I will kill them through corrupted files to remind you of my love. Da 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 da. Hej på dig Monica. Da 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 da. Forever and ever and ever and ever. I imagine a future where I can be with you. Så. Vill du berätta lite om vad vi såg nu? Så då var det en låt från Hamilton, musikalen, och Monica från Doki Doki litterära klubben. Och karaktären är ju den enda tjejen i det här dating-simmet som man inte kan välja att liksom bli kär i. Och då tycker hon att nej men då tänker jag programmera om spelet så att du måste älska mig. Och då handlar det lite om att först så börjar hon spela sin egen låt som hon har i spelet och sen så byter hon till den här låten, dramatiska. Och så sen helt plötsligt i slutet så såg man att hon kom tillbaka till sina senses, liksom att nej just det, jag vill kanske, det här var en dålig idé. Lite mer kreativ tolkning än vad kanske spelet är från min sida, men ja, den blev bra. Jag kom 2 med den. Jag kom 2 med den förra som jag visade också. Härligt. Så, Du berättade också, du måste nästan säga det igen för att det där håret var fantastiskt. Ja, den hästsvansen. Ja, alltså jag hittade den ultimata tekniken för att ha långa hästsvansar som inte trasslar sig. Men alltså, det var så länge sedan och det är en hel process, men man liksom tar lite hår åt gången och så ska man, först borstar man ut det och sen sprayar man massa så här, sin bästa hårspray och sen ska man borsta in det medan det fortfarande är fuktigt liksom. Och sen låter man det, sen får man hårtork, torka och sen tar man det på liksom slinga för slinga. Och så sen kan man göra det igen om man känner för det, men det alltså det håret. Jag blir väldigt nöjd. Men för att det är ju annars panik när man har liksom en sån peruk. För det antar att det är liksom syntetiskt hår också. Jajamän. Ja. Och det är ju, alltså jag minns ju när man var liten och hade typ Barbie-dockor och så här som, alltså det blev ju bara som stålull efter ett tag. Men ska vi gå vidare och kolla på nästa grej? Visst, vad står på listan? Då ska vi kolla på ett performance från 2020. Det är inget performance, det är en reenactment. Så då inför de här Undertale-videosarna så tänkte jag, nej men jag vill spice upp det lite för de från vinter får inte lika mycket liksom, uppmärksamhet. Så jag tänkte, okej, men då gör jag, liksom, jag reenactar en hel scen. Och sen nu denna vinter, jag reenactar hela den här nya Switch-trailern liksom. Och det var jättekul. Och reenactment, vill du bara förklara för mig alltså vad det är det enda ordet jag kunde hitta på kort varsel som är liksom att jag tar scenen eller jag tar den här trailern och så försöker jag göra allt detta som de gör i scenen fast på Närcon i min cosplay. Så den i vintras så de fick just en ny Switch release och så en ny trailer med en karaktär som fanns men inte hade liksom ett utseende och då såklart när hon fick ett utseende så var jag tvungen att cosplay henne för det är en Undertale Magical Girl och jag kunde inte motstå. Så jag valde att göra hela den liksom
trailern i cosplay på Närcon. Ja. Men gud, då får vi kolla på det då. Reenactment från 2020. Och sen fortsätter de med att visa alla cosplayare och sådär. Den peruken var svårare, ska jag säga. Den såg väldigt voluminös ut. Ja, alltså jag lyckades få till luggen. Jag gjorde värsta liksom, jättebra Homestuck-fjongen där på luggen. Men sen kommer det att, hur ska man få en stor peruk och liksom gå upp? Ja. Liksom att göra en stor så här, det har folk gjort. Men inte att den går upp igen. Så jag koncentrerar mig på det och sen så jag lyckades inte ha den så bra som jag ville på konventet, men så går det varje gång man gör något stort. Den såg väldigt imponerande ut, det som du hade kommit fram till. Det är också den bilden som visas på Facebook som lades ut när vi skulle introducera mig på Facebook inför streamen nu. Så är det den cosplayen jag hade. Men vi har också en till reenactment. Ja, från året innan. Och då var det den är den första jag gjorde. Och då tänkte jag men vi tar en scen. För då hade Undertale fått en prequel. En uppföljare fast det utspelar sig innan eller efter. Man vet inte. Men ett nytt spel med Undertale. Och då var ju det nytt. Och jag måste göra något jättespiceat. Och så jag frågade på Facebook liksom, är det någon som ska cosplaya den här andra karaktären? Och så gör vi den här scenen. Och som tur var den enda som skulle cosplaya den här andra karaktären. Sa jag. Så vi spelade en hel scen. Egentligen är scenen 4 minuter. Vi gjorde den till 30 sekunder. Så jag har klippt. För ni kunde ju se att jag visade ju både min version och originalet. Så jag har redigerat originalet från 4 minuter till en halv minut. Men ja, denna var nästan roligare att göra. För att det är verkligen en scen från spelet. Och det är alltid så kul med... Jag älskar skådespeleri så mycket. Men vad kul. Men då kollar vi på den från 2019 nu då. Ska bara säga att du fick stort tack för ditt tips om peruken. Ja, bra, tack. Berätta om den här scenen. Ja, så om någon pickade upp på det som den första videon vi visade med mina vloggar så kunde man se mig och den här Susie-cosplayaren. Jag är ett huvud längre än henne. Men det löste sig. Det är bara att huka sig så mycket det bara går. Hon fick låna mina högsta högklackade skor. Det funkar. Det är nästan lite träningspass om man ska gå. Ja, det skojar det. Och så skulle hon trycka upp mig mot väggen liksom, eller mot skåpen. Och då måste jag ju både vara hukad och sen ställa mig upp på tå liksom. Det kan ändå vara en fördel att det var längre då. Det var väldigt mycket fördel. Ja. Men sen så måste jag komma ner när hon släpper mig och utan att slå i liksom baken. Ja. Men det gick och det var väldigt kul. Alltså det är typ sånt som jag vill göra hela tiden. Det är liksom den känslan när jag spelar in de här. Det är så jag känner i cosplay när jag går runt på Närcon hela tiden. Men alltså jag förstår att du älskar Undertale som spelet. Men vad är det som gör det så roligt att cosplaya? Generellt menar du? Eller bara cosplay Undertale? Nej. Cosplaya Undertale. Cosplay Undertale? Jag vet inte. Alltså det där första performancet jag gjorde, det var typ den andra cosplayen jag gjorde från Undertale och det var bara för att jag tyckte om min idé så mycket. Jag kunde inte se mig själv som att cosplaya den karaktären. Men jag gjorde performancet. Det var därför jag ville cosplaya hen. Och sen så tyckte alla på YouTube och Instagram att nej men nu är ju du den karaktären. Så alla associerar mig med Kara då.
Och lite samma sak med Monica, det andra performancet. Så ibland så börjar man cosplaya för att alltså, när man ser en karaktär, jag tror alla kan relatera, man ser karaktären och bara I can do that. Eller så. Men ibland så bara blir det att nej, men jag har en idé till performance eller jag vill gärna sy den här till en tävling och så gör man dem på det sättet istället. Men vad som är så kul, alltså jag vet inte, jag gillar teater, alltså theater kid liksom. Och så, jag antar jag alltid varit bra på många små saker och i cosplay så måste man vara bra på mycket liksom. Många olika saker och det är väl därför jag hittar, varför det faller mig så bra, för att då man får vara duktig så mycket. Men jag tänker man får liksom vara sin egen handyman när man ska cosplaya. Ja. Men alltså, tack till mina kompisar som har bärt mina väskor när jag har tävlat och varit 2,5 meter alltså, vingbredd. Och mot andra gånger och, ja, till alla som mina kompisar som hjälpt mig med de här videorna. Alltså, ja, det är så kul att cosplaya communityt och... om du får liksom sammanfatta, vad är det absolut roligaste när du cosplayar och vad är svårast? Alltså svårast är att bära mina väskor. Nej, det är att vlogga när jag har saker liksom, och inte kan bära någonting och så ska jag vlogga på det. Vad som är ännu svårare är att jag ser en Undertale cosplayare. Jag är så här stor och så liksom bara Joel, gå och filma den. Liksom, det händer flera gånger. Det är nog det svåraste. Alltså det är ju alltid svårt när man ska säga åt en annan person att filma någonting. Då hoppas man också att den kommer se vem det är man menar ganska snabbt och komma fram. Alltså. Alltså att jag måste lita på att den filmar så som jag vill att den ska filma. Och jag vet liksom vilka kompisar i mina som jag hänger med, jag kan be om det. Så det är ju bra. Men vad som är roligast, alltså... Jag kanske redan svarat på det. Det var så kul att kunna göra allt och se ut på så många olika sätt. Alltså jag testade det igår bara för att ha lite så här närkon hemmakänsla. Så här sminka på mig Jojo-smink liksom. Du vet man, de här skuggorna. Jag har inte sett Jojo's Bizarre Adventures. Men sminket då, som jag ser alla på Instagram göra. Ja men typ så. Att det finns så mycket att göra. Alltså smink och styling. Alltså allt är så roligt. Vi kan ju påminna om att om man gör liksom cosplay hemma och så här, lägg gärna upp det på hashtaggen närkonhome. Så kan man ju se alla roliga grejer som folk har för sig hemma. Har vi missat någonting nu? Jag vet inte. Var det den sista? Jag tror det, va? Som vi har förberett alla videos. Ja, det var det. Ja. Men jag tackar så mycket för att du har varit här och berättat så mycket. Det är ju väldigt roligt för mig för jag är inte så insatt i cosplayvärlden och inte så insatt i Undertale heller. Nej. Så det är härligt att få liksom bara se en massa av de här roliga grejerna som händer. Och liksom att vlogga och att se tillbaka på det man gjort på alla konvent. Det är så kul. Det är därför jag vloggar nu. För att jag tänker inte låta corona hindra mig för att inte kunna vlogga. Även om inte jag hade kommit hit till det där vloggat när jag kollar på streamen hemma. Liksom. För det är så kul att liksom kunna se tillbaka på alla konvent också. Liksom, varför måste det ta slut när ändringsceremonin slutar? Liksom? Ja, men exakt. Jag har haft flera som har skrivit till mig att Sweetie, jag har liksom bingeat alla dina vlogs för att få närkonkänslan. Och då är det alltid så värt det. För det är så många som bara kollar på mina cosplay-videos och inte jämförelsevis supermånga som kollar på mina vloggar. Men så skriver folk det bara, då är det så värt det. Men den största fan till mina vloggar det är jag själv. För jag kollar om dem hela tiden. Men jag tänker att det här, alltså ett sånt här år så är det ju så himla härligt att det är någon som har faktiskt tagit sin tid att vlogga. Ja. Så får man återuppleva alla år liksom. Men då tackar vi så mycket för att du har varit här och berättat. Och så ska vi väl så småningom gå vidare med min lilla hårfärgning och resten av kvällen. Och rosa skulle det bli, va? Ja, vi hoppas att det blir en fin rosa. Hur går det, Linnea? Det går bra. Det går bra helt enkelt.